Det blir en bokhaul trots allt. Eftersom att jag fyllde år så önskar jag mig 3 böcker och jag fick alla 3. Ni kanske undrar varför det är så tomt bakom mig. Men det är för att jag har möblerat om i bokhyllan. Jag har inte kastat några böcker. Vilket ni kan få se ett klipp på här. Så därför har jag lite mera plats i min bokhylla. Jag kommer fortsätta med mitt köpstopp. Men däremot kommer jag göra ett undantag för bokrean. Jag kommer inte kunna låta bli att köpa böcker på bokrean. Men jag insåg att jag har 50 olästa böcker i den här bokhyllan. Jag vill beta av några av dem innan jag köper fler böcker. Men trots att jag hade köpstopp i januari så fick jag 4 böcker. Första boken fick jag i födelsedagspresent och är fjärde delen i Percy Jackson-serien. Den här har 4 stjärnor på Goodreads. Och för att jag inte ska känna mig som en papegoja och vara tjatig så har du inte sett när jag pratat om de här böckerna innan. För jag har läst del 1 och del 2. Så kika in de videosarna. Jag länkar dem i beskrivningen. Sen fick jag även del 5. I födelsedagspresent. Den är 4,5 stjärnor på Goodreads. Så nu har jag hela Percy Jackson-serien komplett. Sen fick jag även första delen i Harry Potter. Harry Potter and the Philosopher's Stone. För jag har ju sagt att jag ska börja läsa lite mer på engelska. Och det är väl ingen som har missat vad Harry Potter handlar om. Det jag är lite fundersam på är att de flesta sådana här böcker med äventyr och magi börjar med att någon har ljugit för huvudpersonen för att skydda dem på något sätt. Eller för att förneka det. Vilket jag kom att tänka på nu när jag skulle göra den här bokhallen. Att flera böcker som jag har läst har börjat med att på något sätt så vet inte huvudpersonen vem den är på grund av någon lögn. Men i alla fall, sidospår. Den här har fått 4,5 på Goodreads. Sen fick jag den här. Tack Lavendel Litt för att jag fick den här som ett läsex. Den heter Till alla killar som jag har gillat. Den handlar om 16-åriga Lara som har skrivit kärleksbrev. Ett brev till varje kille som hon har varit kär i. De här breven gömmer hon i en låda. Men en dag upptäcker hon att de är postade. Vad händer när killarna får reda på hennes, att hon en gång har haft känslor för dem? Jag måste säga att jag redan nu tycker lite synd om henne och jag är lite nervös för vad sjutton hon kommer få gå igenom. Jag tror att den här är riktigt bra. Den här har fått 4 stjärnor på Goodreads. Men det var allt jag hade för den här videon. Tack för att du tittade. Glöm inte ge tummen upp om du tyckte om den. Prenumerera och tryck på den lilla ringklockan. Så syns vi nästa söndag. Hejdå! Men, jag fyllde ju år. Så jag fick ju 3 böcker. Men, kan det stå? Alltså gud vad jag stör mig på att min stol knakar.